Om du vill ha frissigt hår, mjukt, långt och mycket tjockt. Och ta då det här. Köp det. Det är nisin, ricin, risenolja. Jag tror det i alla fall. Om du vill ha fint och tjockt hår, inte som mitt, ta det. Det växer som gräs. Och man får långt hår. Nu. Den kostar 77 kronor. Vill du ha sånt här hår? Tjockt, men ändå risigt. Då ska du åka till Glitter på en gång. För endast, och nej, det finns där, för endast 250 kronor. Risigt hår som förstörs på en gång. Hej då. Tjena, om ni vill bli lika starka. Starka som jag. Mm, då. Gå på Friskis då Svettis. Ni blir starka. Ni blir friska. Och ni mår toppen. Ni mår såna här snygga kläder också. Öppen mera. Och det kostar, det är runt kupolen. Och det kostar bara 400 för en gång. Och ni blir lika... Gud. Åh ja, det är bra. Kom igen nu. Nu tar du bort det. Nu tar du bort det. Jag har ingen kamera. Jag vet inte vad jag ska göra. Snälla Gud, ge mig en kamera. För nu har jag den nya digital kamera 14,2 megapixel. Ja, nu kan jag äntligen filma och lägga ut på YouTube så jag blir känd över hela världen. Så koreaner och kineser kan se mig. Dricka. Och man kan äta den också. Om man fryser ner den och tar bestick och äter den nya kolan. Sprite. Köp innehåller. Jävlar. Det var inte så mycket. Det var bara 45 kalorier i en hel sån här. Bara Friskis och Svettis. Ja.
Åh, nej! Jag behöver någonting till min mobil. Någonting så jag kan lyssna på musik. Och ändå vara så här kraftig. Kraftig. Men åh, hur ska jag nu? Den! Det är nya. Jättebra. Det är en högtalare till en iPhone. Jag vet. Jag köpte på glitter och kostade typ 1 miljon kronor. Jag köpte den.